gått i samma klass i snart ett år. Jag har gömt mina känslor så gott det går. Men när du tittar på mig ibland så river du muren som jag byggt upp. Vi går i första ring men jag fattar ingenting. Jag borde lyssnat bättre, men vad ska jag ta mig till när det enda som jag tänker på är din mjuka kropp som kan bli min. Jag vill ha dig i mörkret hos mig. Tiden det stannar över vi varann. Och jag lättar, jag flyger, jag svävar fram. Låt det aldrig ta slut. Och vill ha dig i mörkret hos mig. Tiden det stannar över vi varann. Och jag lättar, jag flyger, jag svävar fram. Låt det aldrig ta slut. Jag låg och grubblade ensam i min stora säng. Drömmarna blandades med rädsla för framtiden. Om jag inte tar dig nu så tar någon annan dig bort från mig. Men allt gick så snabbt. Plötsligt var du bara här. Mina fingrar full och din blus gled isär. Så inte bara skumbar som smäcker mig varm. Jag vet att du vill. Jag vill ha dig i mörkret hos mig. Tiden den stannar över vi varann. Och jag lättar, jag flyger, jag svävar fram. Låt det aldrig ta slut. Och vill ha dig i mörkret hos mig. Tiden den stannar över vi varann. Och jag lättar, jag flyger, jag svävar fram. Låt det aldrig ta slut. Vill ha dig i mörkret hos mig. Tiden det stannar över vi varann. Och jag lättar, jag flyger, jag svävar fram. Låt det aldrig ta slut. Stopp. Öppna ditt fönster, slå upp din dörr. Släpp in ljus och älskling och att din blir som förr. Låt honom veta en finns en väg tillbaks. Låt honom veta att han är den enda du vill ha. Visst kan du välja att bryta nu, men han finns alltid där i hjärtat, det vet du. Så varför inte låta honom vara där? Du kan ändå aldrig glömma den ditt hjärta håller kär. Öppna ditt fönster, slå upp din dörr. Släpp in ljuset och näs, låt allting bli som förr. Låt honom veta en finns en väg tillbaks. Låt honom veta är den enda du vill ha. Ropar i gränden, högsta hör. Ropar en kärlek, inget man gör. Ropar en kärlek, aldrig kan ta slut. Ropa honom in igen, om han inte hör, spring då ut. Visst kan du välja att bryta nu, men han finns alltid där i hjärtat, det vet du. Så varför inte låta honom vara där? Du kan ändå aldrig glömma den ditt hjärta håller kär. Ropar i gränden, högt han hör. Ropar en kärlek, inget man förgör. Ropar en kärlek, aldrig kan ta slut. Ropa honom igen om han inte hör. Jag ser om han inte hör, spring då ut. Står han ett knä, sök som sagt. Säg till hans vänner att du ska hälsa. För sitt öppet dörr, det står på gränt. Att vad som än händer är han alltid det finaste. Nej, jag får fel. Är han alltid det finaste som hänt. Visst kan du välja att bryta nu, men han finns alltid där i hjärtat, det vet du. Så varför inte låta honom vara där? Du kan ändå aldrig glömma den ditt hjärta håller kär. Står han ett med
du ska hälsa att fönstret blir öppet, dörren står på glänt. Att vad som än händer är han alltid det finaste som hänt. Öppna upp ditt fönster, slå upp din dörr. Släpp in ljuset, allt blir som förr, låt allt bli som förr. Ropa ner gränder, ropa högt så han hör. Ropa ner kärlek, inget varför det gör det, inget varför det gör det. Öppna ditt fönster, slå upp din dörr. Släpp in ljuset, låt allt bli som förr, låt allt bli som förr. Låt allt bli som förr. Nej, jag har gjort fel. Öppna ditt fönster, slå upp din dörr. Släpp in ljus och mänskligt, låt allt bli som förr. Låt honom veta att det finns en väg tillbaks. Låt honom veta att han är den enda du vill ha. Visst kan du välja att bryta nu, men han finns alltid där i hjärtat, det vet du. Så varför inte låta honom vara där? Du kan ändå aldrig glömma den ditt hjärta håller kär. Öppna ditt fönster, slå upp din dörr. Släpp in ljus från älskling, låt allt bli som förr. Låt honom veta att det finns en väg tillbaks. Låt honom veta att han är den enda du vill ha. Ropar i gränden, högst han hör. Ropar en kärlek, inget varför det gör. Ropar en kärlek, aldrig kan ta slut. Ropa honom in igen om han inte hör. Spring då ut. Visst kan du välja att bryta nu, men han finns alltid där i hjärtat, det vet du. Så varför inte låta honom vara där? Du kan ändå aldrig glömma den ditt hjärta håller kär. Ropa ner gränden, högst han hör. Ropa en kärlek, inget varför det gör. Ropa en kärlek, aldrig kan ta slut. Ropa honom in igen om han inte hör. Jag säger om han inte hör, spring då ut. Står han öppna, sök som sagt. Se till att vänner att du ska hälsa att fönstret är öppet och dörren står på glänt. Att vad som än händer är han alltid det finaste som hänt. Visst kan du välja att bryta nu, men han finns alltid där i hjärtat, det vet du. Så varför inte låta honom vara där? Du kan ändå aldrig glömma den ditt hjärta håller kär. Står han öppna, sök som sagt. Se till hans vänner att du ska hälsa att fönstret är öppet, dörren står på glänt. Att vad som händer är han ty det finaste som hänt. Öppna ditt fönster, slå upp din dörr. Släpp in ljuset, låt allt bli som förr, låt allt bli som förr. Ropa ner gränden, ropa högt så han hör. Ropa ner kärlek, inget varför det gör, inget varför det gör. Öppna ditt fönster, slå upp din dörr. Släpp in ljus, låt allt bli som förr. Låt allt bli som förr. Låt allt bli som förr. Vad du ser ut mamma är där. Jag kan titta ner på henne.
Då alla var jättelyckliga. Och det var det vinnarna är Hanna Rydström och Marina. Ett fyrfaldigt lever för Sabina. Hon lever. Jag åkte den inte emellan. Nej, det var ju tur. Ja. Det var ju tur. Ja, men det vet Nej. 5. Hur många är det? Pappa är 29 och mamma är 40. 5. Ja. Det är mamma det. Ja, du ser vad mycket det är nu. Du? Hur har det gått med din giraff idag? Ja. Ja, det är har vi sommar. Och det var Mars. Anna Bäck. Jaha, du har inte nästan sommar. Anna Bikini. Ja, det ska det. Mamma Bikini. Jag sjöng boken bröst för mig innan. Ja, så. Jag är lite uppläst. Och för huset så han har huset med. Vad säger du? Ja, ja. Det är så visigt.
Frundersbocken bruset med mormor idag. Då blev hon väl glad. Kan du inte sjunga det för Sabina också nu när hon fyller år? Och mormor fyller år idag ju. Nu är det mormor och Sabina. Kan du då inte sjunga Bocken bruset för dem? Ska det gå sola sen? Det känner jag. Kan du ligga här på din matta och sola dig? Ja! Bocken bruse, sover du, sover du. Nej. Är det den? Det är det. Det är kul. Vad säger du? Kom nu, gå. Nej, Jag tänker att jag skickar den här ett Åh, vad fin! Sen får du visa det Sabina. Vi har sett någonting. Nej, och lika bra idé. Vet du vem jag träffade idag? Nej. Magnus barn. Ja. Hon var på dagis. Hon var på dagis. Ja, hon var på dagis. Då blev hon snopen va? Ja, ungen stack in henne. Ge mig saxen! Hej, vad är du här? Ja, det är här då. Det var roligt. Ja. Jag ska prata lite med henne. Inte bra. Karin går i Egypten. Skolan då? Vad vet du om Egypten? Ja, jag vet rätt så mycket ja. Svinsa. Mellanklossorna. Nej, det var han där. Nu väntar på det sista matchen. Köpte Jönköping igår nu. Ja, men ska du få det med? Sånt här. Samma mycket. Jag tror det var det. Ja, det är aldrig. Kläder. Det är nog nu väl. Vem är det här? Ja, du tittar barn och Vad har jag för hand? Jag vet inte. Är det jag? Jag vet inte. Ska du vara länge i Okej. Kolla i det. Gör du länge till 4-5 eller? Nej, jag tror jag går till halv. Vad är det där? Jag vet inte. Annars. Så det innebär att jag är hemma. Lägger vi bort det. Mamma, jag tror nog att jag ska ha den här på gymnastikdiskot. Ja, vad säger du? Den här eller mitt. Du måste prova den för hon sa den krymper. Ja, men du håller på att se hur ja, fräsig. Det var där uppe i armarna. Vänd dig hitåt för att se. Det var väl fräsig. Du har choklad nu. Skicka. Ja. Det skulle Sabina ha. Ska du ha någonting här? Ja, då sätter vi den på golvet så Ska du länge. ha något? Den behöver inte stå i varm. Ingen fisk. Ja, du har ju fått det. Jag har nu. Sätter den där. Hurra! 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 Nej! Ja, alla på en gång. Bägge två bläs nu. Ja, det klarar de bra. Stänger fönstret med Det frysen. var en ny fin tårta. Nej, det är samma tårta. Det skulle, Alltså. det skulle du ha stängt innan för det var det som blåste ut ljuset. Ja, visst. Nej, för jävlar, då får du sätta dig någon annan. Ja. Stäng inte alla fönsterna. Då får du sitta där mellan. Ja, vill vi inte ha det? Det vill vi inte. Ska du lämna din och morfar? Vill du visst det? Ja. Först jag ska första biten. Mamma, bit. Toppbit. Sitter på gaveln. Han kan sitta på gaveln. Kolla den. Kolla den, den lever. De har bara ramat till den. Vänta. Spindeln. De har bara ramat till den. Är den levande? Nej, inte den har varit levande. Har den? Ja. De har dödat den. De där vi köpte den. Ja, det är inte jag i alla fall för då hade den varit platt.
Hur då plats? Ta blir smile. Kolla bak. Va? Feynman is retiring. Pieces are virtually impossible to fill, but the show must go on. And we could think of no one better than our very own Evan Baxter. Kolla! Oh boy. Congratulations, Evan. Ja. Nej men Sabina är där, hon ser. Får jag lov att visa Sabina? Se. Ja, det är mamma. Vadå? Visa nu. Nej. Det är ingen mening att gräva ut. Han leker ju. Passa. Kom hit. Vänta. Kolla på den musiken. Ja. Hur gammal är han nu? Han är 8 veckor var han i onsdags. Han är 9 veckor om morgon. Det är på onsdag. 8 veckor är han, Sabina. Vi spelar match. Åh, det är nära också. Men vilken då? För den låg och äta gräs. Eller? Nej men Pia, vad kostade de? Hur mycket? Glöm det! Var nu tyst. var det lekmak? Ring inte! Jag får ingen mat hemma. Var ni ute och åt den 31 på onsdagen? Nej, det var vi inte för Sabina ville tvunget gå på sin jujutsu. Passa mig! Vad ligger på? Va? Du måste möta bollen. Ja. Kom, spring hit då. Är det bjudhals där? Vad gör du? Det är ingen film i den. Eller menar du inget batteri? Har du hittat den? Nej, du driver mamma. Nej. Nej men gud, vem knackar?
ska leta. Sabina, Kaj, han driver med mig. Han driver med mig. Han säger han har gömt någonting till mig. Jag tror inte på det. Det har han inte. Säkert någon sån där skit. Men man har inte gömt något. Det är bara för jag ska leta. Sen springer han. Ja, jag vet. Ingenting där. Faktiskt är disktrasa eller något. Nej, jag ger upp. Han det? Ja, precis. Ägg eller något. Jag har städat här idag. Alltså nu får du säga en chans. Aj! Här kommer du ska leta i. Kalla på dem då. Hojta för dem. Hallå! Alla barnen! Letar ni ägg? Är det någon som vill leta ägg? Ja, kom då. Ja, de börjar leta där uppe. Och sen kan ni leta där ute. Ja. Vad har ni att göra? Hallå Kaj. Jag vill leta. Ni får leta både ute och inne. Alla äggen är gömda inomhus, det gör ingenting va? Nej. Här är så dåliga gömställen där så ni fick gå upp och slagga in. Jag gör det där inne eller? Inne ja. Jag menar här. Ja, har Ja, detta räknas som inomhus. Ja. har de deras namn på dem? Fågel och Ja, bara så att de inte tar mig. Ja, just det. Och så står det namn på dem. Jag Så om ni hittar ett ägg som det inte står ett namn på så Då är ska det ni vi. säga någonting. Då är det vit. Så tycker Kaj också. Ja, men där är väl... Inget under bordet. Inget under bordet, nej. Under soffan där. Kanske inte. Ingenting under soffan. Ingen aning. Nej, men de är inte nej. Titta på allt som kommer in. Nej, jag tycker det är köket. Nej, det gäller inte dem. De kommer inte gömda. De ser inte. De är till middag. Ska vi ha någon vän på middag? Det är så när man ska Sådana. med köttbullar och sånt. Ja, och sill eller något sånt. Man ska ha till dem. Jag tror inte det kan vara. Här var det kallt inne. Ja, Kommer från solen så är det kallt. Ja. Sätt den igen. Ja, kan man Jag vet att det är en list. Jag sätter mig här. Och följde kuddarna med mig. Ja, det gjorde det. Jag hade ju ingen nytta av det. Va? Hittade du det? Ja, men var det inte lätt? Jag vet inte vad jag nu. Då får ni hjälpa Robin. Har alla hittat utom Robin va? Inte Kaj heller väl? Jo då, Kyle har hittat ett sånt utan namn. Står det här inne ja? Du känner inte mig. Sätt dig här. Ja, det är bra. Ska Robin Ja, säga det där? kan du inte öppna nu. De är sett. Det är snällt. Ska vi se om vi hittar någonting? Hitta. Nej. Ja, då hjälp Robin. Han har inte hittat till. Men om vi hittar det andra får vi nog ta det. Hitta fler med namn på. Ja. De stora hjälper mig nu Robin. Och så jag. Och så du och så Har du hjälper inte hon. hittat något? Ja, du är stor. Du har redan detta. Men de där hjälpte som inte var med tunna va? Ja. Allt hittar de detsamma. Ja. Nej, inte riktigt så stor. Har man lite issaker? Det vet jag inte, jag har inte gömt dem Sabina. Kan vi bara få kvar? Så Susanne har gömt det till som inte har hittat. Ja, det är ett till utan namn som inte är hittat. Ja, man har hittat sina. Utan namn, ja. Ja. Fille.
här. Det kan man inte bara hitta en läkare. Nej, så det blir inte. Om vi går här på Marcus, här har vi hittat någonting. Kom för att se om det är. Du får se om Marcus, du kan hjälpa Det är Marcus. jättekonstigt. Hjälp Marcus! Marcus kan inte boka sig riktigt för han fick ont i ryggen. Vi har inte sin föräldrar. Bra Filip! Det var inte Filip på det. Ja. Ja, akta nu huvudet. Nej, det är så hur det ska se ut så det är lättare att hitta. Ja just det, där hittade du det Robin. Man får ju ha det. Till middagen, det finns ju middag nu. Jag ska hitta ett. Ja, och det är här påse så. Det ligger i en påse och så står det Robin på det då på lappen. Nej, jag är bara... Du kan lägga det så eget här för du kan sitta här sen vid middagen. Ja, men inte än. Ja, han har det. Ja, du. Jag kan säga så. Står det Sabina nu? Ja. Jag ska göra. Sabina, hittade du ditt? Vad är det som jag har lagt där i kepsarna? Det såg jag innan. Mackan! Ja. Brände dig! Jättebra. Jag brände dig! Jag brände dig! Så nära. Du, han brände nästan näsan. Ja, vi är färdiga. Roligt. Ja. Faktiskt. Det är ju. Ja. Jag kan inte, ni bara så leta, men jag kan inte leta. Där är det. 79 kronor kvadratmeter. 340 för 4 meter. Adjö! Nu är det 108. Nej, hitta inte ens med Ja, det är det. 139 kronor kvadratmeter. Vad ska du ha höjd? Ja. Har du skrivit på? Ja, Där har du det. Du ska ha jag ett vet sånt det här. en gång. Det Måste vara grädde är längden, det är det jag får ha 430. Det är 430. Har du inte hittat det? Nej. Och så ska du då ha Nej, nu får ni hjälpa till att hålla öra dig. Varför? Hjälp dem att hitta det här. Ja. Hjälp dem för som är liten och lätt. Men annars vet jag ändå vad det är. Inget här! Jag vet ändå hur den är. Ja. Ja, men det var inte din. Nej. Nej, du har hittat Robin. Mm. Och nu har jag hittat Kajs. Nu kan vi visa varandra. Nej, men det är ju inget kul ju. Vi får leta vidare du och jag, Robin. Ja. Ja. Men jag undrar om du tittar ordentligt bakom alla gardiner. Har du gjort det? Ja. Jag kan inte bakom dem. Nej, då får vi titta här då. Fast de är så jävla... Här har jag stått. Har vi tittat på alla element? Ska vi gå en element? Kan du inte rida? Ska jag göra det? Jag vet att jag vet vad jag har. Jag tänkte på elementrundan. Jag tror att det är där inne i skolan. Vi håller på att gå en elementrunda nu. Vi kör en elementrunda till. Nej, vi kör. Vi kör en runda till så. Vi kör en element. Och vi har fått sköt i efterrätten också. Jag undrar vad det blir. Ja. Passa dig, annars kanske du får. Ja. Det är fint det var med det. Ja. Så. Fint. Mycket ja. Oh, så fint. Vad är detta för sill? Vad är detta för sill? Det är sån dead raw fish. Ja. Ja, så skålar vi. Glad påsk. Glad påsk. Glad påsk. Glad påsk. Skål! Och så fina pojkar som vanligt. Skål. Titta Kajs. Har vi smör? Ja. Ja.